starts in 3, 2, 1. God morgon. Så det här är Erik, för er som inte vet än. Idag ska vi faktiskt resa till Polen. Varsågod. Yes. Vi har bestämt oss för att ha en mini semester. Och vi tänkte att vi skulle ta med er så att ni ser vad vi gör där och om vi har kul. Och vi kommer säkert ha kul, men ja, typ mest vad vi gör där. Så vi tänkte filma en vlogg av det. Yes, så vi åker idag. Om en timme går vår buss till Vagnhärad där vi blir plockade av min moster som skjutsar oss till flygplatsen. Yes. Jag är jättetrött att jag orkar resa någonstans. Jag ville faktiskt sova. Ja, vi har sovit tillräckligt. Men i natt var vi ute och dansade. Och festade. Yes. Tills klockan typ... ja, 3 någonstans. 3:30. Mm. Och så kom en drag queen till mig och hon sa, du gjorde hela min dag. Du var highlighten av min dag. Titta. Och jag bara... mm. Där! Hon bet mig i örat. That was sexy. Ja, men i alla fall. Så att vi ska åka snart. Jag är jättetaggad faktiskt. Ja. Jag längtar till att komma fram och käka lite polsk mat. Jag tror, jag är osäker eftersom jag kommer från Rumänien. Jag tror det kommer få mig att känna mig lite som hemma. Men vi får se. We're gonna see about that. Ska väl inte snacka mer om saken. Det var typ allt vi ville säga. Så vi kommer filma lite mer senare. Och så ses vi då. Tuggummi, man får ändå inte ha med det på. Eller få. Eric boy, we're leaving. We are. So let's go. Taxichauffören släppte oss typ 20 minuter ifrån där vi bor och han sa att vi måste gå till fots. Men ändå billigare för oss. Det är billigare, men ändå, du vet så här, vi var redan i taxi. Naja. Ah, vad ska man men säga? Hoppas vi hittar. Vi hittar Google Maps. Praise Google Maps. One eternity later. Okej, lyssna. Ska jag fucking kopiera det här? Jag har varit arg på chauffören för jag bara, oh shit, han släppte oss 30 minuter ifrån vår hotell. Och plötsligt, så nu när vi kommer fram där Google Maps visade oss att vi skulle komma, nu är vi fucking 30 minuter ifrån vår hotell. Vänta. Hotellet var exakt där taxichauffören släppte oss. Men jag fattade inte varför han sa att vi skulle gå. Förstår du? Vänta. Förlåt, men det här är lite roligt. It is kind of... Okej, ta bort allt det här. Och sen jag ska...
Hur känns det att vara på en typisk polsk restaurang då? Känns bra. Vi ska beställa en soppa. Oh my god. Jag vet inte. Alltså vi har ju köpt mat, varm öl, vi har ju köpt shots. Och allt det här i Sverige så kan man köpa bara Subway-mackor med allt jag har betalat drygt här. Drygt över 200 kronor. Ja, drygt över 200 kronor för allt det här. Kan ni förstå hur jävla billigt alltså? Vad kul! Han är taggad, jag är taggad, nu får vi käka! Och kolla hur jag ska få. Hallå guys! Hallå. Okej, så vi åt oss proffula för 300 kronor båda två. 370. Och vi tog 4 shots, vi åt mat, vi åt dessert, vi köpte vatten, vi köpte öl. Alltså, vi vet vad vi köpte. Eller hur? Cheap as fuck. Ja, cheap as fuck. Some would say. And cheap as fuck, now someone can fuck me. But for free. Nej, i alla fall. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just... Så nu håller vi på och runt. Om ni ser, det är jättefint i typ stan. Jag vet inte om det är... Jag vill lite fokusera, hallå. Okej. Så vi ska bara lite runt i stan och sen ska vi hem och sen får vi se imorgon vad vi gör. Ja. So, hi you guys. This is the outfit of the day. Ooh. Jag skojar. Erik, where are you, woman? Well, you're here. Hello. Vi är här med Erik Boy. Boy. Mina torra fucking händer som är snustorra. Så vi ska gå och äta lite lunch och köpa handcream. Handcream? Yes, because we are crusty. Bitch, you are crusty, I'm not crusty. Men vi ska ju gå och käka lunch för vi sov jättesent igår och vi tydligen sov till... Erik, vad är klockan? Vi sov typ till 12. Eller jag sov i alla fall typ 12. Och ja, nu ska vi gå faktiskt och luncha. Och sen så tänkte vi kanske gå och typ besöka vissa ställen kanske. Och sen planen är att under kvällen så ska vi gå och klubba. För Erik har lovat igår, för vi gick inte igår. Och vi ska gå idag definitivt. Så ja, vi ses sen. Hallå, det finns ju palmer i Polen! Ja! Så hallå hörni, nu innan vi ska gå till klubben så var vi på en bar och drack lite. 2 very boring minutes later. Oh, I just saw Santa. Jag såg precis jultomten som cyklade förbi. Kan Erik pissa någon gång? Jävla skit. Äntligen. Du tar upp toan. Nu är han klar, eller nej, han är inte alls klar nu. Så. Kan pissa fan i en buske, du har en k- Så hallå peeps.
Vad vi ska göra nu är att vi ska tatuera oss. Och vi fick en låtelse från killen, så det är okej. Vi får filma hela processen. Ja. Och här ska vi visa typ hans studio. Så här. Den såg jättefräsch och fin ut. Ja. Den såg jättefräsch och fin ut i alla fall. Och han är typ, han är jätteung, hallå. Han är jätteduktig. Han var jätteung, men han är jätteduktig. Ja. Jag tror han är typ nästan min ålder, fan. Ja. Ja. Men, he's got talent for sure. Ja, det har han. Så vi ska tatuera oss. Snart. Soon. Han ska bara fixa stencilerna. Och så ska Alex göra sin först. Och så ska jag filma. Käka något och sen ska vi fan gå och sova, för jag är skittrött. Eller? Ja. Ja, vi är skittrötta. Eventuellt. För vi har varit där i 8 timmar för 2 tatueringar. Han är ändå jätteduktig, så ni kan faktiskt gå in och följa han. Jag kommer lägga hans Insta här någonstans. Carol Jankowski. Jag kommer lägga hans Insta här någonstans, så gå och följ han. Och ja, nu ska vi gå och käka. Sista kväll i Warszawa. Vår sista kväll i Warszawa. Och en till grej. Igår när vi skulle ut så glömde jag filma så mycket i klubben. Och jag ber om ursäkt för det. Men ja. On our way to KFC. Hoppa, hoppa. We're gonna eat some chicken. Ain't that right? We're gonna eat some, another word for a male chicken. Inget snuskigt, Erik! Hallå, hörni. Så nu håller vi på och lämnar. Ja, vi har förberett bagagerna och vi ska ringa taxi. Och vi ska till flygplatsen. Det var mot Lina, va? Ja, mot... ja, precis. Flygplatsen, Warszawa mot Lina. Ja, det var jättekul. Det var faktiskt en kort resa, fast det var en ganska lång resa ändå. Det kändes som att det var helt okej, alltså. Ja. Det kändes som att det var tillräckligt med semester. Eller hur? Absolut. Nu är vi tillbaka och jobba. Så vi kan ta fler semester. Because you can't go without money. Sant. Ja. Men... Yes, nu bokar vi. Då så. Yes. Oh! Driver du med mig? Hallå då. Så flyget var lite för sent. Och nu har vi faktiskt äntligen hittat skjuts hem. För det var inte någon som kunde skjutsa oss. Så nu har vi hittat Eriks fina moster som ska skjutsa oss hem. Så nu, ja, vi älskar dig, du är så snäll. Så nu ska vi flyga tillbaks. That is our airplane. Hallå hörni, nu är vi... Nu har vi faktiskt landat i Sverige och vi väntar på vår bagage. Och sen ska vi få skjuts som sagt av Eriks moster som ska skjutsa hem oss. Det var faktiskt jättekul. Vad tycker du om resan, Erik? Det var kul. Jag är jättetrött nu, så... Vi hade ju kul såklart, men vi
vi hann inte sova så mycket. För att ena kvällen var vi ute jättesent. Och sen behövde vi vakna tidigt för tatueringarna. Och sen det var typ så. Så vi hann inte... Vi hann inte sova som vanligt. Men nu ska vi fan sova. När vi kommer hem. Eller jobbar imorgon? Ja. Fan. Då så hörni, det var jättekul att ha med er där. Och förlåt för att inte han filmade allting. Det var ju... Ja, jag hann bara inte filma allting. Och sen glömde jag och sen... Ja, and vet, we were being social. Ja, och när man har för kul so då... Our best lives. Och när man har för kul då kan man inte ha kameran hela tiden. Alltså man glömmer ju, för det är ju så kul. Så. Ja. Nu är vi klara och vi säger hej då från oss. Och vi... Vi väntar er i en ny vlogg, eller om, jag vet inte vilken, vad nästa video kommer vara, men vi ses där. Yes. Hejdå. Bye.